Small blind, biggest. Hva er small blind? Big da. 100. 200. 50. 100. Det er 50-100 først. Ja, 50-100. Ja, bare 50 så til jeg. Small, nei, big. Nei, det var 75. Fan. Du small, du big. Du var big. Ja, yeah, baby. Ska jag välja om jag ska gå med eller inte? Ja, jag lägger med. Ja, jag lägger med.